Ok, nå kjører vi del 3. Her inne nå, der står for mine bodde. Og nå mine og Smulan. De er jo mine og mamma. De er så like. Hvem er det her? Ja, det her er Smulan. Egen og fær, kullsyskon med, hva heter det? Kullsyskon med turbo. Så har han vel en grej där. Mat och vattenskål. Åh, jäklar vad de här skitarna är. Jag fyller på den här 5 minuter sedan. Ja, jag får fixa den här filmen klart. Hej, Smulan. Ja, Mini är där ute. Henne har ni sett i alla andra videos. Annars, ni som inte har gjort får kolla gamla videos. För att jag orkar inte hålla på med henne. Hon är brunstig. Så, så hon är jäkla aggressiv nu. Så att... oskygg. Så akta på dig, Smulan. Stäng den här. Ja. Så har de ju ute delen här. Ja, nu sprang de in där, men... och här, ja, nu springer vi och tar race där. Här så bor mina 2 nya kaniner. Det är de största kaninerna jag någonsin haft, faktiskt. Så. Ja. De bor här där Star bodde då. Så jag... hej, tjejer! Kom! 2 holländare. Tjejer! Ja, där ska bara fixa en grej. De är inte alls skygga egentligen. De bara blir det nästa år så jag pratar. Detta är då Cindy och Bonnie. Ja, nu ser ni inte Bonnie för nu lanser ni. Ja, men Cindy som sitter upp där. Och Bonnie är jätteöverviktiga. Har inte blivit vaccinerade. Har mått jättedåligt. Så vi har tagit hand om dem. De har haft ett dåligt hem. Så vi har adopterat dem. Och de är jättebra. De är jättesnälla och allting. Dock nu är de skygga för Mini och Smulan håller på att dampa sig där. Ja, men här bor de. De har bara matskål, eller vattenskål. Så har matskålen där. Den hade de dragit ut. Ja, så. Vattenskål. Ja, men så bor mina kaniner just nu så hörs vi. Hej då!